Det är klart. Ja, det blir jag. Blir så glad på telefonen här då. Det är klart. Ja, det blir jag. Blir så glad på telefonen här då. Birken du Santa goda in. Hej. Birken du Santa goda in. Okej. Birken du Santa goda in. Och då. Birken du Santa goda in. Birken du Santa goda in. Birken du Santa goda in. Och då. Birken du Santa goda in. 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 Väldigt bra, sant? Kan du ta en gång till?